YouTube! Välkommen! Nu är det fredag och vi kommer sätta Minecraft på fredagar från och med nu. Det här är ju min solo survival-serie, men vi kommer göra en liten ändring som ni ser på titeln. Det är skittråkigt att spela Minecraft solo, känner jag. Speciellt när jag inte har så mycket tid att spela. Och min tanke är att jag ska börja ta in lite gäster som är med och spelar. Och den första gästen är min kära vän. Vad fan har gömmer sig? Vad fan är du? Där sitter du och gömmer dig bakom huset. Det här YouTube är Bottis. Det är en mod i min Twitch-kanal och en jättegammal kompis till mig som har varit med sedan jag började med content. Så vi säger hej eller? Hallå. Det var det torraste hallå jag har hört. Kan du inte säga att du säger ett ordentligt Minecraft hallå då, kör. Ett riktigt Minecraft hallå. Ja, så här riktigt hallå, kör. Så hej, jag vill säga då. Hallå, så hej. Vänta. Varför kan jag inte zooma? Oh, nu. Okej, nu zoomar jag på dig. Säg hej. Hej. Men jag kan inte säga att Minecraft, hallå, så riktigt så här. Hallå, någonting, kör. Hallå, hallå. Ja, det är bra. Det här är alltså Bottis. Bottis, när började du spela Minecraft? Snart 9 år sedan. 9 år sedan. Och jag har kört Minecraft i något år, men inte så jättemycket. Så att Bottis är vår nya granne. Vi kommer spela tillsammans, vi kommer göra mycket grejer. Och han kan mycket mer än mig, så att han kommer kunna... Vi kommer göra det mycket bättre, mycket snyggare och mycket snabbare liksom så här. Så att det är nice alltså. Vad skulle vi göra idag, sa vi? Vi ska väl fixa upp lite med dina villagers. Ha? Så att vi kan få till lite trades och... Men alltså du är noob. Vi har ju kommit fram till att du är noob ju. För att han har ju fortfarande sin sån här grej ju. Ja. YouTube, varför är han fortfarande sån här snubbe? Vad fan det nu heter, kemist. Hjälp mig. Är du fasta inne nu eller? Jag kommer dö. Det första du gör du. Ta sönder, de kommer klättra ur för fan. Vad är det för jävla skit alltså? Okej, behöver vi mer villagers nu? Eller räcker det med dem vi har? Det ska räcka med dem vi har. Så länge den här lilla killen växer upp. Och ja, men vad är tanken då? Alltså vad är det du vill göra? Jag vill få bort hans jobb. Men ska vi döda han då eller? Fan också. Ska vi döda han? Nej, vi sover. Ta en säng. Snå en säng. Tryck bort någon från sängen. Nu kan man trada med han, Novis. Hallå. Nej, inga. Nu blir det till Novis, då är vi förstörd bara två. Nej, nej. Ja, men varför är han kvar? Sov. Okej, så nu sover vi. Vad fan kommer hit? Nej, fel person. Vi ska släppa ut den här personen. Okej, hur fan gör vi det då? Ja, vi får se om alla går ut nu eller om det är bara han som går ut. Den här lilla får ju stanna där nu. Ja, men jag kör här. Ja, nice. Men alltså, hur fan hoppar du upp där? Det går ju inte, eller hur? Nej, jag vet, det går inte. Va? Nu får du vara snabb. Nu får du vara snabb. Ut. Ut. Okej, så. Kom igen, det är bra. Vad fan gör vi med han nu? Ska vi döda han nu? Nej, vi släpper ut honom. Okej, okay, då. Vi kan... Alltså, hans trade är ju det här. Det är ju ett brewingstand. Testa att placera det här borta vid honom. Och så ser vi för att han tar jobbet. Okej, vi ska testa. Okej, brewing stand. Kom hit nu. Ej, de har namn sen så vi måste sticka iväg och hitta sådana här namnkit. Ja. Nej. Han är ju buggad. Han är buggad. Vem var detta av alla? För att jag har döpt dem nämligen. Så vi måste fixa name tags. Detta är... Ledion är det här. Ledion, kan du sluta vara sån där jävel eller? Han är ju fast i fan. Det var han som rymde förra veckan, tror jag. Nej, jag måste fixa grejer. Alltså du är ju stort med mina grejer. Jo. Så att gilla videon för fortsatt Minecraft survival. Vi kommer till gäster. Bottis kommer vara med så mycket han vill. Så att det kommer bli en lång serie. Han har jättebra koll. Vi kommer kunna bygga sjuka automatiserade farmer. Han är helt störd på så här farmer som är redstone och allting. Det kommer bli tvärballt. Så att ni kommer lära er någonting. Jag kommer lära mig någonting. Och det är kul att ha någon att prata med när man spelar. Så att vi kommer prata mycket. Ej, vad fan. Dår du nästan? Jag tar hjärta. Vänta, jag måste fixa mitt käk alltså. Nu får vi lugna ner oss här. Det här var lite mer käk. Hallå, du har ju en villager här ute. Det var ju du som släppte. Nej, det var du som släppte ut den. Men hans trade är borta. Nej, det är någon annan då. Hans trade? Nej, här är han ju. Va? Ledion, vad är du? Ja, det är sant, vad fan. Okej, vänta. Jag har en båtjävel. Vänta, jag ska hämta båten. Vänta. Jag kommer. Här. Nu går han ner i grotta. Nej, kom. Men okej. Hur fan ska vi få upp han där?
ta med blocks och blocks. Nej, nu. Kör upp. Okej. Okay. Upp. Där, bort. Yes. Ja. Så ja. Vänta så kommer jag. Vänta. Okej. Okay. Du måste bygga så jag kommer dit. Okej, okay, Ledion är tillbaka och han är inte längre cleric alltså. Nice. Tänker du att vi ska bygga ett breeding ställe först där vi har gjort eller? Eller ska vi bygga det på bättre ställe direkt? Hallå? Det borde nog kunna gå att lösas i de här personerna. Ja, men, men ska du släppa in med eller? Ja, det är fan. Då rymmer inte de andra. Okej, okay, nu. Okej. Okay. Grass. Har du någon mat? Ja, här har jag mat. Det är fortfarande bara ett halvt hjärta. Ja, men det är okej. Okay. Alltså, jag har inga verktyg. Du har slått alla mina verktyg alltså. Jo. Vi ska se nu, vänta. Ska vi köpa sönder så att han kommer in dit då? Mm, det. De andra... mm, men jag måste ju fixa någonting först. Vänta nu, jag löser det här så då. Okej, nu har jag en pickaxe med. Eller en axe med. Bästa, nu kommer jag. Men du bara tar in den eller? Så, kör in den. Okej, vänta. Vi ska vill få ut den gröna. Ja, för den gröna är, ska vi ha till någon annan eller? Nej, han vill inte ha kvar. Vill vi döda han? Nej, såna är vi inte. Nej, men vad fan ska vi ha han till då? Han kan kastas ner allt. Ja, men du tar i vilket fall. Denna lillen får bli den nya. Det här är alltså, lyssna nu, Ledion, Wilmerbusen och Nixo 1x. Det är de första från YouTube. Så att vill ni bli döpta till, alltså vill ni att våra villagers ska bli döpta efter er, kommentera, gilla, kom med tips, följ med serien så kommer vi komma ha massa sen som är från er på YouTube. Så att gilla allt det där. Jag älskar Minecraft och Botti står Turtle Vans, jättekostigt namn, jag fattar inte varför det heter det, men han är skitbra på Minecraft. Detta kommer bli balt alltså. Ska du få ut den gröna? Kan vi inte bara döda han istället? Det här är Wilmerbusen. Ja, men hallå, kan vi inte bara döda han? Men då kanske han... Men då blir de förbannade ju. De andra ser det blir ledsna på oss. Mm, men kan vi inte sätta dem i varsin? Okej, vänta. Jag har en idé. Lugn och fin. Okej, här. Kolla nu. Så, kan du putta dit dem eller? Nu är det barn! Nej, är vi en till nu? Nej. Eller? Jo, det var hjärtan nyss men det försvann. Kolla. Nu kolla! Han är stor nu för fan! Vem är den nya stora då? Eller nej, den nya fick ju vara han för vi ska döda den här jävlen. Nej. Han försöker rymma. Okej, vänta. Okej, ska jag ge dem mat eller? Nej, men vad fan? Det blev en till. Vi har fem. Det är ju svinbra. Så jävla kaos. Alltså, det är du som ska vara Minecraft-proffs. Hur ska vi få ut dem? Mer båtar. Men vad fan? Ja, jag fixar min båtar. Vänta, så ska vi ta min båtar. Vi behöver en båt till. Jag löser båtarna, brush. Okej, en båt till. Okej, då har vi båt, jävlar. Jag kommer nu. YouTube som vanligt, kommentera, gilla, skriv era namn. Här är en till båt, så. Okej, vi ska försöka få in alla bruna villagers i en båt. Men alltså, vad har man den gröna till då? Hans trade ska du inte använda. Han kan inte få ett jobb. Nu! Han är arbetslös. Okej, nu kan vi ta ut han. Okej, knuffa ut han. Så han har inget jobb alltså? Nej. Gå ut då din jävel. Han vill inte jobba. Nu. Nice. Nej. Stack han in igen? Men kan du gå ut? Okej, nu ta ut han. Vänta. Men om man slår han en gång då? Då blir det bra. De inte tycker om oss. Så, nice, okej. Okay. Var kan vi åka med honom då? Okej, okay, nice. Okej, jag fixar den nu så där är vi. Vad händer med min vanliga pickaxe? Ha? Jag vet inte. Vad, men alltså, hallå. Så vi ska inte döda han, vi ska bara köra vägen. Ja, han kan bo här ute. Okej, okay. Ja, oh, nice. Okej. Okay. All right. Jag tänker så här med att vi vill ha villagers så vi kan bygga en så här vanlig standard järnfarm. Fattar du? För det behövs hela tiden.
Ja, så man kan få lite järn. Mm. Kan du den i huvudet den jag gjorde, eller finns det någon som är bättre eller? Som enkel som vi kan bygga liksom. Ja, det finns det. Vilket tänker du? Vi skulle kunna bygga den som du har byggt på subserver. Den i marken som vi tog bort eller? Nej, den i luften tänker jag. Ja, men då behöver vi massa bygge. Okej, så han dödar. Okej, jag kommer. Så att, fredagar är tanken att släppa Minecraft framöver. Om ni vill veta mer om Bottis eller vad han har byggt eller vad vi ska göra, så är det bara att kommentera och fråga alltså. Han är content, fast han har aldrig gjort content. Någonsin. Du har bara sett Minecraft i 9 år. Ja, man måste ju spela tyst någonstans. Ja, det är, så är det. Ingen som får reda på det. Hej, varför gör vi så här då? Sen ska de få... De... Ja, här. Där målet då. Jag brukar vilja köra den med morötter. Okej, sen ska vi göra automatiserade farmerna på de här med alltså. Ha? Ha? Oha. På de här? Ja, sen vi ska flytta dem så att de grillas, du vet, så här som vi gör på subserver. Gillar ni Minecraft och vill spela på våran subsurvival-server, så kan ni bli medlem på min kanal här om ni får, kan och vill. Så får ni tillgång till min Minecraft-subserver och subgames på Fortnite på söndagar, så att det är värt. Pipe. Wait, alltså. Okej, vad gör vi nu då? Nu har de lite morötter där, men vi behöver vatten. Ja, men då behöver vi iron alltså. Hallå, vi behöver iron. Ja, då måste vi mina lite. Okej. Ja, jag har gjort ett hål för det. Här ska min mining nedgång om, men det tar ju sån jävla tid att farma alltså. Och hitta grejer. Okej. Jag ska försöka ta mig ut. Oh. Okej. Var hittar man smidigast name tags? Jag skulle ju svara villagers på det egentligen, men... Men villagers är ju där borta, det finns en village här. Ja, men det är jätte... Man måste trada massor med dem. Jaha, okej, okay, men... Annars är det typ ur sandtempel och grejer. Jaha. Ja, men vi kan hitta det något kommande avsnitt så vi kan börja döpa dem. Men vi vet namnen på er, ni tre här. Och så har vi en ny liten jävel här. Den andra åkte ju iväg. Nu är det zombies här igen. Nu. Lämnar jag dig. Vad ska du då? Nej, springer från, jag vill inte dö. Ja, men kom då så vi får farma lite då. Kan vi inte ta något från villagen där borta då? Nej. Vart är den? Kom. Ja, kom. Förra avsnittet så råkade jag spela in insommat. Det var inte så jävla nice. Så jävla fult. Jag fattade efter 20 minuter. Jag såg inte min så här bar, du vet, där nere. HP-baren såg jag inte. Kolla hur jävla nära det var en village, eller? Det är ändå sjukt. Det är jättebra. Här kommer jag. Spring. Så att, ja, det här är avsnitt nummer 3. Så att förhoppningsvis så kommer det komma mer... vänta lite. Hoppar ni och dog? Jag får se. Hoppar du ner och dog? Det är där nästan. Fan, ska jag hjälpa dig eller? Nej, det har vi igen ju. Du hittar igen. Vi snor det. Easy. 3 stycken också, då kan vi göra... Nej, vad fan. Det är någon som skjuter på oss. Är de under oss eller? Ja, det är han fan. Jag ska bara slänga ner lite skit jag inte behöver. Behöver man en cauldron eller? Ja, men när går den? Ja, men hallå, hoppa upp, stick. Det är jävel alltså. Skallepär där i källaren upp. Nej, vad fan, nej, du är ju knuffat ner med det jävel. Kom nu. Okej, kom nu. All right, nu ska vi visa en villagen så att den här videon kommer ju heta något med min hemliga gäst i Minecraft Let's Play del 3 tror jag. Så här är det en village. Och jag har snott lite kolder och sängar alltså. Men jag vet inte vad som är mer värt att sno. Vi har kycklingar, vi kan ta med oss en. Jag kommer. Creepers över allt. Han jagar dig bara. Du kan inte slå mig. Okej, han är lugnt, han död. Inga dimmor. Okej. Vad ska vi nu då, chefen? Jag kan kolla ut i sanden. Har du varit här i öknen? Jag har inte varit någonstans än. Eller vi behöver lite mat. Ja, jag har en... Men nej. Jag har en säng på mig. Har du en säng på dig? Kom, vi gå och sover. Jag har också en säng på mig. Ja, okej. Släng ut sängen. Vänta, vi måste sticka. Kom. Okej, stick. De är ju fan... Ej, vad fan. De är överallt, eller vad händer? Sov.
Okej, det är bra nu. Nu. Nice. Åh jävlar. Varför fokuserade de dig men inte mig? Jättekonstigt. Ah jävlar, jag dog nästan. Jag dog nästan. Aj, vad fan, de dör. Jag, ej, vad fan är mitt svärd? Den checkar upp mitt svärd, brors. Nej, du har brukt det. Ej, snodde du mitt svärd? Kolla om du har mitt svärd på dig. Vi kanske tog slut på durability. Ja, det kanske den gjorde. Det vet jag inte. Okej, kom då, så hoppar vi. Ej, men fan, måste ha check. Vänta. Ja, men vänta. Jag löser det här, brors. Ja, men då måste de ju brinna, chefen. Vänta, vänta. Du får ju råmat. Ja, men det kan man äta, eller? Kan man äta råmat? Du kan äta råmat. Du är säker? Ja, jag hoppas det. Ja, då dör vi sen. Okej, okay, här. Visste du att man kunde använda oak planks för att bränna saker? Visste du det? För att bränna saker, ja. Mm. Du kan använda sticks också. Hur bygger man en sån här en campfire? För där kan man ju tillaga mat oändligt. Det är med logs. Och sen? Kol. Ja, kol måste man ha med. Ja, kol har jag inte. Okej. Okay. Det är jävel alltså. Så att, ja, avsnitt 3 alltså. Kan du ge dig? Ska du komma in första avsnittet och hålla på att döda mig? Jävel. Nej, vad fan är det där för jävla fuskbygge? Okej. Nu snodde du med maten, jävel. Behöver du med mat eller? Nej, jag donerade 4 mat. Ja, du donerade det i Minecraft. Nu stod du maten igen. Jävel. Har du byggt ditt skin själv? Ja. Har du gjort det? Jag har gjort om det själv. Coolt. Hur gammal var du igen, sa du? Jag är 20. Nej, du är redan 20, eller? Nej. Är du bara 20, Mattis? Det visste jag inte ens vi har varit kompisar i flera år. Är du bara 20? Bara. Sjuk är du? Nu sitter jag ganska gammal. All right, okej. Okay. Du är snart riktigt gammal. 30 nästa år på YouTube, det är helt sjukt alltså. Hallå, nu får du ge dig. Jag måste fixa min mic. Vi ska ta grejerna. Du bara ger mig, jag måste fixa ett nytt svärd. Alltså, du fuckar mitt svärd ju. Bom, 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 bom. Ja. Så mycket med lite kol. Nej, inget sånt där. Fan, du dog nästan där ju. Ja, jo, säkert. Kom nu då istället, skit i det där nu. Vi måste fixa våra villagers, kan du komma upp eller? Nej. Kom nu då. Okej, village. Vad var det vi skulle hitta, sa du? En i öknen. Fast vi gör det här då. Okej, så Bottis är vår nya gäst alltså, så jag vill att alla ni som tittar på det här kommenterar, hej Bottis. Eller en fråga till Bottis, någon Minecraft-fråga eller vad som helst. Kommentera det och så kommer vi snart börja döpa om, så att någon gång när vi inte streamar sen så kommer vi försöka springa iväg och fixa jättemånga såna här name tags. För att om man hittar slime, va, då kan man väl sätta en ej, vad fan, ett name tag. Aj, vad fan är det? Är det en till village? En till village. Hallå eller? Är det världens bästa sida eller? Tror du? Om man sätter name tag på en slime och man dödar slime, men får man inte mer name tags då? Fy fan vad tur du har. Okej, kom då. Där då. Okej, jag ser. Nej, det funkar inte. Vad fan gjorde du? Vad gjorde du? Jag skulle hoppa på kanten. Jaha, ja, det funkar bra så jag. Okej, vad ska vi nu då? Vi ska till den här villagen. Okej. Så vi hittar en till village alltså. Då har vi två. Vad sjukt eller? Hallå eller? Massa villagers. Ja, vi måste ha värsta alla villagers i hela världen sen ska. Och så ska vi bygga en köttbulle som PewDiePie. Jag står precis en till. Är det en till där? Det är en till där. Va? Tillhör inte de varandra? Nej, två olika. Fan kan det vara det? Här grisar. Men okej. Kom då, vi går upp och kollar. Nej, men vi har tre villagers. Eller villages. Nej, men okej. Nu kommer vi hitta massa mat här. Vad fan är det här? För villagers har inte jag sett för.
kommer bli jättestor. Så du hoppar ner eller? Nej, jag ska upp. Okej, okay. Nej men vi hittar tre stycken. Nej men okej. Okej, okay, så att nu kan vi garantera att fixa jättemånga grejer. Vad är det här för dörr? Jag har inte sett det här för. Kolla, det är en katt här. Här har vi novice, man får map så han. Fick du lite string förut? Nej. Jo, fan, jag har 5 string, hur så? Jag tänker vi ska tama en katt. Aha, varsågod. Vi kan få ett husdjur. Ja, gör det. Vad gör du med stringarna? Fishing rod, så jag kan fiska. Är det pinne och string eller? Ja. Aha, vad gör man? Katter blir tamade av fisk. Aha, coolt. Finns det något annat nice här vi kan snåla? Vad fan heter detta trät? Jag tycker det ser mig på att uttala, det är jättekonstigt. Akakia? Ja, akakia. Akakia? Ja, nice. Akakia-träd. Vad är det här? Här har vi vatten. Det här är vår akakia village. Ej, kolla, det är en sån. Ej, vi kan döda han för att få iron ju. Iron, ja. Okej. Okay. Döda han det, eller? Jag är 2 HP. Ja, du får hoppa upp mer. Jag springer. Kom hit, jävla bjässe. Oh, jag jagar dig nu. Men hallå, vad fan? Vad är du? Alltså, jag har ju sagt att du är proffs på det här. Kan du ta hit den, eller? Ja, jag kommer. Kom hit. Oj, han sitter på mitt... Okej. Okay. Nu, där. Men kom hit. Okej, okay, vänta. Han kommer inte att dra om du slår där. Nej, det är 4 upp eller? Ja, kolla då. Kolla nu. Han kommer gå upp på höger block och slår dig. Nej, lugnt. Åh, oh, okej. Okay. Åh, oh, jag dör. Nej. Okej, okay, lugnt. Ja, där kan han inte slå dig. Det är lugnt. Så är jag lite iron nu. Ej, försök, ej, det sitter i mitt ansikte, fan, det sitter i mitt ansikte. Jag ser ingenting. Jävel. Jaha, men alltså jag har så jävla mycket grejer. Jag behöver inte så mycket grejer. Jag ska fan slänga ut massa shit jag inte behöver. De här, hörbalar. Ja, det har jag. Ej, här är fan pumpa med. Vi kan bygga värsta grejerna. Är det du som har byggt in dem, eller? Men ej. Ska vi ta tillbaka 2 stycken för såna här jävla till, eller? Mm. Du tog upp meloner. Massa mat. Ja, jag vet. Ej, det är någon som har ett gris som ett husdjur där. Är det du som bor här eller? Ej, en smoker. Också fet. Den tar jag med mig. Oh, den vill vi ha. Okej, smoker. All right. Okej, okay, men då har vi ju ännu mer. Och sen var det ju en till village där borta till ju. Vi har ju fan 3 villages nu i YouTube. Skojar du eller? Massa. Kan jag råna något här eller? Vill man ha tall grass? Nej. Fan, det är tall grassens. Långt gräs. Ja, det kunde jag ju nästan gissat med rövhålet att det var långt gräs. Nej, nu får vi fan gå hem och fixa så det blir något gjort det avsnittet. Alltså, vi har spelat in 25 hela minuter. 25 hela minuter. Men jag funderar på att ta hem en jävel, sån här jävel alltså. Men nu har vi ju lite iron. Och då kan vi göra en hink. Vi har 3 eller? Ja, det blir en hink. Nu blev jag cool. Jag blev med cool nu. Jag fick boots, okej? Okay? Ja, jag kan lova att jag är coolare än dig. Vill man ha vad fick du? För att jag färgade mina kläder röda. Wow. Hallå, behöver vi en cauldron eller? Ja, men vi kan ha den uta. Den kan vara rolig att följa med i... Jag har 3 stycken. Avsnitt. Men vad har man det till ens? Du cool. Kan lägga ut dem så fylls de med vatten om det regnar. Nej, det är nice. Fast man gör ju en oändlig vattenpöl ändå. All right, kom nu då så drar vi tillbaka. Jag vet inte ens vad vi ska. Det är hit då, tror jag. Jag har till 3. Alltså jag är så taggad på när vi har farmat grejer och vi kan bygga massa sån här, alltså massa automatiserade grejer som sitter upp. Det är så jävla fett. Som den där iron farmen du gjorde, men det krävs ju fett mycket farm. Nu när du byggt den på våran subserver, hur snabbt bygger du den igen om du har allt material? Timmar kanske. Åh jävla. Ej, här är en till. Vänta. Är detta en ny eller samma? Nej, det är okej. Jag vet vad vi är. Jag har koll YouTube alltså. Nej, men kommentera bottis.
Det blir kul man har någon att prata med när man spelar. Plus att han kan så mycket så vi kommer bygga. Så ni kommer lära er mycket om ni är nya till Minecraft med liksom. Kan du sluta fiska på mig eller? Jävel. Okej, okay, så man ger katt. Nej, va? Man ger katt till fisk. Man ger fisk till katt för att tema dem. Ja. Okay. Den är fet då. Men du har byggt den här sjukas. Vi måste bygga sån där creeper farm sen. Den var fan sjuk. Ja, den. Ja. Vad fan var det för jävla bara... Nice, parkour Minecraft. Okej, okay, så att vi kan alltså breeda dem nu fasta med såna ju. Men då behöver vi mer sängar eller? En till säng eller? Ja, vi skulle behöva en till säng. Så. Men behöver vi inte en till säng nu om de ska breedas igen? Jo, vi får fylla på med hela golvet med sängen. Eller bygga ut det kanske. Jag kan bygga ut, vänta. Okej, okay, nu. Fan vad du bygger det fult nu alltså. Du bygger inte ens i samma material. Det där måste vi fan snygga till sen. Jag bygger träväggar sen. Eller trätak. Okej, okay, det där måste vi bygga snyggt. Något riktigt snyggt. Liams på subservern är sjuk alltså. Har han en sån här farm? Han har byggt en sån farm, ja. Ja, den är asnice, så att han har att han kör dit en nybridare. Sen så har han en spak på varje, alltså där varje sån här sitter. Så att när spaken klickas i, då åker villagen ner och så kommer zombien och bitar han. Och så springer han runt sen, så att zombien står bara på samma ställe och springer runt. Fattar du? Den är asfet alltså. Den är ingen. Du fattar ingenting, eller hur? Jo då, jag har varit där och kollat på den. Ja, det är bra. Vad fan gör vi nu då? Jag bygger ett litet tak. Alltså inte någon hoppa in eller? Kommer det eller? All right, så att nu har vi Bottis hjälp här. Han kan typ allting om Minecraft gällande automatiserade farver och helt sjuka grejer. Så att om ett tag sen så kommer vi förmodligen ha byggt värsta staden med massa sjuka farmer. Och förhoppningsvis inte komma till det än, för jag har aldrig varit där än, så att det blir spännande. Men det kommer ju ta på avsnittet. Det ska vi. Men det kommer bli nice. Och bygga, vad heter det? Farmer i Nether med ju. Det finns massa coolt att göra där ju. Ja, bygga för man får massa mat och... Och sen läser jag något om en så här piglin farm typ. Ja, den som ger dig massa grejer. Mhm. Piglin farm verkar fet som fan. Den är svår. Är det? Jag såg på YouTube att den var enkel. Alltså, kan ha fel. Ja, men då kan du det. Nej, jag vet inte. Jag kan inte sådär. Och något avsnitt måste vi bygga den där, du vet, den där TNT-farmen. Sätt upp tre sådana som bara står där hela natten och bara pop, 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 helt sjuk. Okej. Va? Ha? Finner du den som du gjorde i Nether? Ja, precis. Den var fan vad sjuk. En hel natt, alltså helt galet. Bara inte Netherite kommer exakt framför den för att paja den. Oj. Nej, kom. Jag tänker så här, YouTube, att vi ska avsluta denna videon här. Jag vill presentera Bottis, som kommer vara min hjälpreda här. Vi kommer bygga massa sjuka grejer, så kommentera det. Som vanligt nu, vi kommer ta en kommentar, så kommer vi döpa om en till kille här nu. Så om ni bara ger mig en sekund så ska jag ta fram kommentarerna på YouTube. Och så ska någon annan bli döpt här. Och så ska vi till nästa avsnitt ha fixat massa... Nametag, så att ni verkligen finns där. Nu ska vi se, Kevster på YouTube. Hoppas inte jag dör nu. Jag skyddar dig. Nej, bra, tack. Det är en creeper bakom dig. Nej, vad fan. Ja, det är bra. Hey. Det är ett jävla as. Ja, men det är lugnt. Han kan inte ta mig. Så. Minecraft. Här, bygger vårat hem. Nu ska vi se här. Och vem ska få denna gången? Vi ska kolla nu. Okej. Vem ska vi döpa om här nu? Det blir... Silvedge, eller Silvedge. Det kommer komma en bild här. Där har ni han. Han blir våran fjärde döpta villager. Tack för din kommentar. Som sagt, vill ni bli döpta efter villagers, så kommentera, gilla, titta färdigt på videos och allt det där, så kommer det bli balt alltså. Så ses vi nästa fredag, så ska vi ha farmat massa mer grejer. Börjat bygga på vår grotta lite, så vi har farm så vi kan bygga grejer. Tumme upp. Kommentera då så till Bottis. Kan jag få ett riktigt Minecraft hej då nu? Okej, okay, här kör. Minecraft hej då, fort. Hej då! Så jävla...